Väl, jag är ingen charmör. Min uppgift är blottat i ett kör. När de andra byter kläder, kliva in på dessa breder här och där och hur som helst där jag behövs. Och Nathan har sagt det om igen, att man ska vara kär i bara en. Jag hör ej på detta öra, för jag vill kvinnan lyckliggöra här och där och hur som helst det behövs. Europas Thalia har svårt, men när som kassan sitter särskilt hårt, kan man alltid klara saken med den josefinska baken här och där och hur som helst det behövs. Kung Gustav har haft en debut. Hans trontal på radio sändes ut. Säg, när får man det på platta så man kan sätta sig och skratta här och där och hur som helst för det behövs. Bland skalderna har de det knallt. Det är blott Nobel som ger dem bra betalt. Flera hundratusen kronor till välbärgade personer här och där och hur som helst för de inte behövs. Nu får ej en kvinna va smal, om hon ska vara mannens ideal. Nej, det har blivit nya normer, nu ska kvinnorna ha former här och där och hur som helst där de behövs. Det sägs att den som sparar han har, men i så fall är det bäst att först man tar. Och bakom tjocka galler kör vissa sparbanksdirektörer här och där och hur som helst de behövs. Prinsessor är svåra att få, men hos Ingeborg så finns de i angrå. Om man med henne resonerar, hon de genast exporterar hit och dit och hur som helst när de behövs. Fallra.